Det är det absolut främsta man kan hålla på med i dragracingväg. Det är en promodbil. Så där hade vi en motor i som levererar 4000 hästar ett tag. Blir man inte rädd då när det är 4000 hästkrafter? Nej, det är bara fränt. Det är skitballt att köra alltså. Det är som att trampa katten på svansen när man gasar. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget? Ja, det är bra. Hör du vilka fina grejer du har i ditt garage här? Ja, mycket fina leksaker här. Ja, jag har hållit på med bilar och motorer sedan tonåren eller tidigare. Så det är aldrig en sjukdom som har gått över riktigt, utan jag har hållit på hela tiden i princip. Så att jag bygger egna motorer och håller på. Så att det är lite kul tycker jag, avkoppling. Vad är det här för bil då? Ja, det är en Toyota Celica som jag åkte med från 83 till 87. Provstockbil. Det är typ öppningsbara dörrar som en vanlig bil då, fast mycket hästkrafter då. Och det var riktigt kul. Vi hade en kompis från Borlänge som är Christer Gustafsson. Han var med, vi kamperade ihop från 83 tror jag, fram till 91. Visste precis vad vi hade varandra, det var jättekul. Vad har du haft för framgång då? Ja, jag har väl varit Europamästare och finsk mästare och svensk mästare. Så att jag har vunnit rätt så mycket faktiskt. Vi hade finsk sponsor och därför åkte vi med finsk flagg ett tag. Men hur kom det sig att det blev dragracing? Ja, det kan man fundera. Det var raggarbilar och så var det rivstarter och sen hamnade jag där. Fast det hade varit kul att åka runt då egentligen. Då blir det lite mer att åka. Men nu vart det så här. Nu är det för sent att byta fil. Så nu får vi hålla på så här. Den där köpte jag i Finland. Det var en vanlig bil från början, men sen spårade det ur då. Så där ser det ut efter ett tag. Så det var lite kul race, för det var i Borlänge. För i Borlänge då åkte jag dit, verktygslåda i skuffen, och så var det en annan som jag körde final mot. Han hade sin bil på trailer. Och då jag smiskade upp dem, så fick de lasta bilen och åka hem. Och jag slängde i låda och åkte hem till Insjön från Borlänge. Så det är lite coolt. När var det här i tiden då? Ja du, 2008 kanske, typ. Den köpte jag i USA. Men sen kom jag på att han var för liten. Jag fick inte plats igen nästan, men det gick att köra, men det var trångt. Sen sålde jag den där. Sen den där Willisen där, det är det absolut främsta man kan hålla på med i dragracingväg. Det är en promodbil. Så där hade vi en motor i som levererar 4000 hästar ett tag. Och dra åt skogen. Ja, fast då var det, när man släppte vägen, då var man passagerare. Blir man inte rädd då när det är 4000 hästkrafter? Nej, det är bara fränt. Det är skitballt att köra alltså. Det är som att trampa katten på svansen när man gasar. Så jag hade en Camaro efter det, byggde en ny en. Ja, vi åkte lite, men sen åkte in i räcke i Tierp, men sen tappade sugen ett tag där. Så gick vi ner till Pro-Street, lite billigare klass då, som vi kör nu. Det där andra, det var riktig plånboksmotionering. Det var dyrt på riktigt. Hur länge har du kört dragracing? 79 och framåt. Sen, jag åkte väl en sväng förra året, men sen nu har jag min dotter kört måste ha kört i 5, 6, 7 år kanske. För vi har åkt mycket go-kart tidigare. Så då köpte jag en bil åt mig, så då var de engagörerna nästan rädda när hon skulle köra den här bilen. Tyckte det var för mycket bil. Men ja, det hanterade hon perfekt alltså, hon är jätteduktig. Bra reaktionstid och hon är perfekt som chaufför och gör precis som man säger åt mig. Det där är väl bara 2 år sedan det där. Det är far och dotter som kör där. Ja, där var det fel på granen så jag var före iväg då. Men hon vann den tävlingen. Jag vet inte om jag kom 3 eller vad jag gjorde. Ja, det är samma bil. En riktig publikfavorit det där. I och med att det är lite raggarbil och det andra är ju en nyare bil då. Har ni sålt den här? Ja, den där sålde jag i vintras då. Det blir så fullt i garaget och måste ha plats för allting. Är det den här ni åker nu med stangen? Ja, precis. Ja, den köpte jag 2019 tror jag. Före det så körde jag en Camaro 67 som jag hade. Som jag sålde till Uppsala. Men vad har du med stangen nu då? Han står i bussen. Vi har en racerbuss där han står i. För vi körde en tävling i Sundsvall förra helgen. Men då regnade det bort, så då var det ingenting. Så han är helt klar för nästa tävling. Så i och med att han är fit for fight så är det ingen idé att ta ur honom i bussen heller. Tycker jag då. Får lite mer plats innan här. Får lite semester då? Ja då. Jo. Men jag har mycket att pyssla med ändå.
Så tiden slingar iväg. Jag har en häst som jag är ute och rider på också i skogen. En häst? Ja, en jättefin häst. En friser. Som hade det varit en sjukdom, Elisabeth håller på med hästar, så då tänkte jag att det kan jag prova. Hade en annan häst förut och hon galopperade i 45 blås, det var jättekul. Så jag har hästkraftssjuka. Ja, verkligen. Ja. Jag har nog aldrig hört någon som håller på med dragracing och hästar. Nej, det är avkopplande kul ute i skogen och rida. Jag har jobbat mycket förut när jag har haft företag. Men nu sålde jag i företaget så att nu är det lite lugnare. Jag hjälper väl dem ibland. Så det är inte bara bilar. Ja, du har en motor som är... Ja, det är ingen mopedmotor i alla fall. Nej, det är långt ifrån en mopedmotor. Det är en 760 kvicks Sonnys Big Block då, som levererar 1400 hästar plus lustgasen. Så man kan ta ut över 2000 hästar om man vill. Ja, det är reservmotor till racerbilen. För nu sitter en mindre 598 i den. Den där motorn är väl egentligen lite för kraftig att åka i den klassen med. Så har jag Powerglide växellådor som jag har bakom. Då. Så det är ett helt paket och bara snabbt att byta om man vill. Skifta motor ifall det går sönder då. Så då är den helt klar, bara stoppa i motor och växellådor och åka. Men du, vad väger en sån här motor? Han är inte så tung. 290 kilo väl han. Så det är mycket mindre än man tror. Han ser ju inte så liten ut. Enorm. Ja, det är väl det som är lite kul med han också, att han är så enorm. Så är det ju. Ja, det är ju separat oljetank. Alltså. Det går ju torrt i motorn från olja. Men han blåser in i kanalerna så att det kommer lite skär. Oljepumpen är tillverkad av Gagnef. Verdi. Den där är jätteeffektiv. Skitbra. För normalt så annars brukar man ha en vakuumpump här också. Men den där suger så bra så det blir vakuum ändå i motorn. Så det är liksom det bästa man kan köpa det. Alltså all olja sugs tillbaks hit då. Och så ut genom filter, separat filter där då, så man kan skruva isär och titta om det blir några sopor i. Ifall det blir någon oj då. Och remdriven kamaxel är det också. Den där remmen driver ju kammen. Och sen den här remmen driver ju fördelaren. Om fördelaren stannar är det inte hela världen, med stannar kammen då blir det Kalle Anka på riktigt. En jättefrän motor egentligen, så är det. Det här köpte jag väl mest för att det var fränt. Nej, jag hade en annan motor som jag böt bort och så tog jag den här då istället. Jag gav honom en peng emellan för jag tyckte han är cool. Han ser ju fet ut när han sitter i bilen och så är det. En vanlig Big Block är mycket mindre. När jag började så var det Small Block som var det bästa som man kunde ha. Men nu är det nästan bara Big Block då som funkar. Ja, Small Blockarna går väl de, men en Big Block går jättebra nu. Behöver inte göra så mycket åt dem heller. Fixa lite topplock och lite mer kompression och lite. Sen har det ju kommit bättre kamaxlar också. Och bättre förgasare och allting. Insprutningen ger ju faktiskt mindre hästkrafter än förgasare. Det är helt otroligt. Man tror ju att det ska vara tvärsom. Men hur kan det komma sig då? Ja, det blir längre blandningsväg av soppan då. Du ser förgasaren sitter uppe där och har du insprutning sitter det långt ner i rannersen på insuget. Så då hinner inte blanda sig så mycket med luften då. Så då förlorar man lite hästkrafter. Ja, det har väl både för- och nackdelar, så är det. Men ja, jag vet inte om man tappar 50-100 hästar kanske. Typ. Jag är old school så jag gillar förgasare. Det blir så mycket annat kuckar med det andra så. Mycket trådar och mycket pyssel. Även om jag är lite datagubbe så vill inte jag ha det för 17 alltså. Får jag ställa en dum fråga här nu? Ja. Varför är den där genomskinlig för? Ja, det är bara för att det blir så högt så annars ser man inte granen. Ja. Blir det en sån här snok så då vet inte man när man ska starta. I alla fall inte när man står i vänster line. Höger line då kan du titta ut genom ruta. Annars går det inte. Jag hade ju en med kompressor och det var ett jätteskåp och så kom jag fram och skulle åka och såg inte granen för 5 öre. Så då tog backspegeln från lastbilen och satt på andra sidan. Så tittade jag i spegeln och skulle åka. Men det gick bra faktiskt. Men jag såg vid spegelvänt så det ser ut som att gå in i andra sidan. Spegelvänd bana då liksom. Men det funkar bra. Det gäller att ha lite idéer om man ska gå. Hur mycket soppa bränner man av på en repa så här? Ja, det är inte så mycket faktiskt. 3 liter kanske det går ungefär. 3,5 kanske, ja, med burnout och sådär. Det är värre när vi kör på metanol. Då gick det 25 liter per vända.
Åh jäklar! Då hade vi ett helt fat med oss. Men då var det så här, nästan stängt ur rören bara för att inte han skulle bli så aggressiv. Då gick det mycket. Av allting kan man säga. Material. Men det är kul att prova i alla fall, så är det. Men hur länge håller en sån här motor då? Ja, vevstakarna lär man ju, i och med att det är så mycket slaglängd när den är så stor. Och är aluminiumstakar då. Så de blir väl utmattade efter, jag beror på hur hårt man kör. Kör man riktigt hårt så är det väl 30 runder. Om man kör med alla hästkrafter som går att få ur den. Men annars om man kör så kan man åka 50-60 runder utan att det går sönder. Vevstakslager, ja, det här är utkörda grejer. Jag har många fler då, men. För när man kör med så där mycket hästkrafter, det går inte att köra med stålstakar. För då bankar man sönder lagren. Även i en sån annan motor som jag hade i Willisen borta där, då lär man ta ner lagren och titta på dem efter varenda race i princip. För han kan banka ut dem. Men har man stålstakar så då går det absolut inte att köra med så mycket hästkrafter. Vi åkte ju med i en annan 632, då åkte vi 90 runder på dem där. Men då körde vi ingen lustgas, då körde vi bara på motorn och det var 1200 hästar i den. Så då, ja det var bra. Men sen havererade den motorn i fjol en sväng. Droppade en titaniumventil. Så då var det mycket trasigt att byta. Inte så kul i dagens dollarkurs. Nej, ja, aj. Ja, vi pratar inga siffror. Nej, Nej. aj. Ja. Ja, så är det med det. Men du har ju inte bara dragracing-grej, du har ju jättefina roddar i garaget också. Jo, det var ett impulsköp. Bara för att jag bytte knä då. Och då hade jag ingenting att göra så satt jag och tittade på annonser och köpte jag den. Det var ett tröstpris till mitt knäbyte. Ja, det har varit bra båda delarna. Jättebra i knä också faktiskt. Det är en 33 pickup som jag köpt i USA. Köpte osett. För jag frågade han som sålde den då, om han var rostfri och han garanterade att han var rostfri. Fast det var väl lite annat, det var ingen inredning och inget sånt där till han då. Så jag har ju rivit ner hela bilen och så har jag fixat upp den sen då. Rodd är ju lite roligare än en typ originalbil. Kan man ju sätta lite egen touch på en sån där utan att det blir något gnäll om att det inte är original och bla bla bla. Så det är ju lite kul tycker jag då. Jag har väl satt sina spår där med hästkraftssjuka också. Så den här guldpickupen han levererar väl 620 hästar i bromsbänken. Och den röda han är 565. Det är inte så mycket puts nu eller? Jag har ju liksom inte putsarna vidare på den. Det var ett 350 när jag fick den. Ja, den sålde jag och så byggde jag den här motorn istället. 446 kubiktum småblockare. Han är rätt så stor, men det är aftermarket block och annan vevaxel. I och med att få han så stor då, så blir det så. Det var bara delar av det här som jag plockade ihop. Så vart det väl skapligt sen då. Sen är det 700 växellådor i den här också. Det måste ju ryka av däcken ibland och så är det lite kul när det finns lite pulver i dem. Så är det. Jag fick lov att bli ett jättetunt ryggstöd. För att komma så långt bak som möjligt. Ja, nu sitter det framåt, det är inte man sitter där då. Fick lov att ha ett sånt där, för annars får man ju absolut inte plats. Ja, jag sitter som en fällkniv. Men det går ju korta stunder då. 20 mil sen är man väl nöjd då. Först tänkte jag om man hade varit risig, då skulle man ha förlängt hytten då. Men när jag var så pass fint skick så var det jättedumt att göra det. Så då fick han behålla sitt original då. När bakskärmarna var ju så smala, de nådde ju bara hit original. Så det har jag gjort nya för att få plats med de feta hjulen. Annars harmonerar inte med det här heller. Jag sa till och med besiktningsgubben när jag regbesiktade. Det var stora hjulhus på en sån. Ja, jag vet inte varför jag är så där, sa jag. Men jag vet precis varför jag är så där, sa han. För jag var cykla upp till Orsa och tittade när du har kört dragracing. Så jag vet hur det kommer att bli, sa han. Så han gick inte att lura. Eller? Men jag gick igenom regbesiktningen så det var väl inga bekymmer då. Då var det lite smalare hjul också då. Men för jag sa liksom sådär, försök hämta bort de där hjulhusen. Men det fattade jag vad det var. Så är det. Så det var lite fränt. Nej, jag har haft hjälp av en att fixa inredning också. Man kan inte vara bäst på allting själv. Eller?
mer byggandet av bilen som är min grej. Inredningen då får man kanske ta lite hjälp då. Men du har väldigt fin färg på båda bilarna. Ja, det här komponerar jag och Johan ihop en gång i tiden. För jag sa vi ska ha en guld, sa jag, men och sen blandade vi och fixade. Så jag tyckte det var ett bra färg faktiskt, helt klart. Sen har Mark Willans var här och kladdade lite på han. Han är duktig. Jag har alltid gillat de här 34. Jag tycker det är en sista toppbil här. Jag tycker de är jävligt fräna. Så då tänkte jag, så här ska jag ha. Om man har möjlighet så är det väl så, lika som dragracingen. I USA bryr de sig inte om är plast eller plåt. För han jag köpte den här av, han hade en plastbil också. Den sparade han. Så jag hade tur och fick köpa, men han kanske visste hur han såg ut under målarfärgen. Men när han var målad 88 och man såg inget speciellt på honom förrän man tog bort allting. Det var ju lite bulor och lite hål och lite skit överallt. De är duktiga att spackla och måla, bygga upp en bil på plast. Men nu är det perfekt skick på honom. Så. Var hittar du den här någonstans då? I Beaumont, Texas. Impulsköp? Nej, nästan. Nej, jag hittade den i en tidning. Och gubben som hade han var så jävla dålig fotograf så såg ut som en rishög. Och när vi kom dit då var det liksom wow, vad fin han var. Så då var vi bort och han skulle ha kontanta pengar. Jag hade kort med mig. Och de drog en sån här gammal kortdragare så här. Jajamän. Och sen räknade de upp alla pengar liksom så här skitsnabbt och jag hade inte en chans att vara med. Jag hade en hel kasse med pengar när jag gick ut från banken. Men han hade fixat så han skulle ha. Han hade pratat med banken före så det gick bra i alla fall. Sen var ju dollarn mycket snällare då också. Jag tror inte det var 6 kronor en gång nästan. Det var ungefär lika på den där också. Pickesen då. Ja, det här är rätt så fin inne och tog ur all inredning när jag målade. Det var svetsning i taket och lite här och där. Mycket tillbaks. Men det är mycket som är omdraget också. Det är lite pyssel att få till en inredning faktiskt. Fast jag tycker det har varit rätt så bra ändå. Så det är väl helt okej. Och självmordsdörrar. Men det är bara Ford som gäller här då? Ja, det har blivit så. Ja, de här Fordarna är ju fränast i 30-tals. Tycker jag i alla fall. Sen kommer väl skivorna lite senare då. Men sen när det börjar bli 59 och 58 så är ju skivorna jättefina tycker jag. Ja, det var en racergubbe som tävlade i min klass i provstritt. Som tyckte att det var en motorcykelfärg som tyckte att det där var så jävla frän färg. Och så det var målväg så då. Så då var det så. Ja, han visade mig kort på någon Camaro som var i den här färgen och jättefin. Så då var det bestämt att vi skulle köra på den då. Kostade mig en växellåda, en konverter där. Så vi böt och pysslade lite. Så målade han då 434 kubik med det här. Det är bara mer borr i pickupen än den här. Så det är som gör storleken. Det är AC:n här också. Ja, jag skruvar med allt. Så är det. Fast det blir ju mest V8. Det är ju sällan det blir något annat. Men jag kan ju göra allting, så är det. Så det funkar. Det är lite spännande att se hur mycket hästkrafter man får ur dem när man håller på att massera dem. Om det varit bra eller vad det varit. Men du, motorcykeln då här? Ja. Vad är det här för någonting? Ja, det är ett hembygge. Det är byggda 2000. Sen sålde jag en sväng och fick väl bra betalt för. Men sen när jag var där covid-mixtre så då träffade han där när jag tog sprutor och frågade om han har inte åkt någonting på hojen nästan. Då frågade han om han hade den kvar. Ja, ska du köpa en sån? Nej, jag är inte så sugen, så jag, men jag kan ju bjuda någonting då. Så var det väl att jag köpte tillbaka den. Det är lite fränt när man har gjort den själv. Så är det. Och det mesta är nytt alltså. Motorn har jag skruvat ihop på. Växellåda är ju en riktig 6-växla. Så det är 113 kubiktum. Så det är mycket fina prylar på den. Och ramen är ju hembygge också, kromollig då. Så den är amatörreggad den här. I och med att det inte fanns någon motorcykel från början. Sen var det väl, var inte OSFR och sen var det, ja, det gick det väl den vägen, tror jag. Ja, det är bra fjång i den här också, som allt annat. Från början byggde jag med aluminiumram. Och då, sen var jag ute och åkte jag på bakhjulet. Sen när jag kom ner då var en så jävla slinger, för då gick ramen av under tanken här. Jag höll inte åka på det viset då. Men varför ville du bygga motorcykel då? Ja, jag hade ju den sjukdomen ett tag när ungarna var små. Så tänkte jag då bygga en motorcykel. Sen trappade väl av lite. Man måste ju ha fler att åka motorcykel. Ensam och ut och åka är ganska värdelöst egentligen. Så att det blir väl någon tur ibland, så är det.
Men det är bra mos i han att åka. Så det är kul. Man får vara rädd att inte hon åker ut så mycket. För då kan det bli farligt. Och lacken på den här då? Ja, det har Ray Hill gjort. En amerikansk herre som är jätteduktig att måla. Men nu har han ju sina år på nacken. Men den ser bra ut än. Nu är det lite dålig puts på den. Det var inte tänkt att det skulle bli så här. Att du skulle hit och titta på grejerna nu. Jag ringde för en timme sedan. Ja, jo. Ja. Ja, så jag hann inte polera så mycket faktiskt. Jag hann inte göra den en gång. Jag tänkte rätt som jag kanske vill se den här också. Och så vart det ju då. Min Skyliner, det vart ju liksom, bara för jag hade en Thunderbird före så vart det en 60. Så var det en hit och ville låna släpvagn av mig. För han hade ett flygplan han skulle köra bort och få reparerat. Och då visste jag att han hade den här bilen. Och då frågade han om inte han var sugen på lite pengar emellan. Ja, sen vart det väl inget mer. Sen kom man efter 3 månader. Då sa jag, vill du låna släpvagnen? Nej, jag behöver lite pengar. Så vi byter bil. Så då vart det den där då. Ja, jättefin bil. Helt orörd sedan 59. Och du vill ha haft en sån här bil då eller? Ja, jag har ju tyckt att de var fräna. Så är det. Men det var lika på Thunderbirden jag hade. Det var cab också. Den gick ner i skuffen då, men det var ju tyg där. Det var ingen plåt där. Det här är ju jättefränt när det är plåtcab. För det första så håller den ju jättelänge. Behöver aldrig liksom byta tyget. Så det är lite kul bil faktiskt ändå. Så är det. Fast den här är ingen hästskapssjuka på. Den är lugn och sansad. Ja, det var en frän affär i alla fall tycker jag. Jag hade liksom räknat bort, det här blir väl ingenting. Men sen när han ringde och sa, jag behöver lite pengar. Ja, då fick jag bilsåla. Den här är mycket finare skick än min Thunderbird då, så är det. Ja, inredning och allting är original. Den här kom från Kalifornien han. För han som han var och köpte den av, han hade 3 sådana här. Och då sa han, du får välja vilken du vill köpa. Så då var det att han köpte den här då. Lite fränare med hotrollaren tycker jag än det här då. Men man kan åka lite fler med en sån här då. Ja, brukar den här någonting då? Ja, den här brukar vi lite grann, så är det. Fast det blir ju kanske mer än 200 mil om året kanske, max. Inte så mycket mer eller. Men det är, ja. Bra att ha och ett helvete att vara utan. Så är det. Så hör du vilka roliga bilar du har? Ja. Och det ska vara roligt att se när ni är ute och tävlar någon gång också. Ja, precis. Fast det gäller att vi vinner om ni kommer. Fast Anna är duktig, men det är jättehård konkurrens alltså. Sist i Tierp så var det 16 bilar som kvalade in på 400 delar. Oj. Ja. 760 är idealtid. Och bil nummer 16 har åkt 764. Då är det tufft alltså. Så det var väl var 28 bilar som var där. Men vi var inte där förra gången. Men nu är det 26 den här gången så vi ska dit då. Får se hur det går då. Ja, jag får väl önska lycka till då. Ja. Så kanske vi syns någon gång ute på racerbanan. Ja, så kan det bli. Hej på det! Hej då!